vad spännande, Selma. Hej, gumman. Hej, hjärtat. Hej, skruttan. Hej, gumsan. Var har du hamnat då? Har du gått ut, hjärtat? Ja, har du gått ut, gumman? Vad konstigt, Selma. Hej, gumman. Hjärtat, Selma. Hej, gumman. Hej, hjärtat. Hej, skruttan. Hej, gumman. Hej. Ja, är du ute, gumman? Är du ute? Ja, är du ute, gumman? Va? Vad spännande. Ja. Ja, du har aldrig haft någon bilväg så här nära. Mysigt, skruttan. Hej! Va? Ja, det är roligt. Det var spännande, Selma. Men du kommer inte få springa ner på gräset. Inte nu i alla fall. Nej, vi får nöja oss så här, gumman. Vi får nöja oss så här. Selma. Selma. Hej, gumsan. Hej. Va? Ja. Och du är en fin kisse. Jo.